Idag ska vi göra färskost med hjälp av mjölk. Här är opastöriserad mjölk som har fått stå framme över natten och surna. Och då ska man börja med att hälla det i en kastrull och värma det lite försiktigt. Ja, nu värmer vi här på svag värme tills det yspar sig. Och det är Ingrid som värmer idag. Det här var ju ett sätt att få mjölk att hålla sig lite längre. Man får ju tänka på att det här var ju på en tid då man inte hade kylskåp eller någonting. Och här bakom mig ser ni Ingrid som håller på att göra slime. Prova blanda. Nu börjar det ystra sig lite här. Det blir bättre och bättre. Ja, vi ska nog sila det här nu. Nu ska vi sila det här och det ska få stå över natten. Jag har gjort i ordning här borta. Här borta är den. Så, då har jag lagt en handduk i ett burkslag och så har jag en skål under så att vi kan ta vara på vasslen också sen. Det är verkligen inte. Nu ser man ju ostmassan där. Det är ju som keso ungefär. Nu får det här stå över natten och rinna av. Och så imorgon bitti har vi förhoppningsvis en ostklump här. Medan vi väntar så gör vi knäck som stackars Jesus aldrig fick äta. Nu har det gått en natt och osten är färdig. Den är helt naturell, vi har inte smaksatt den med någonting. Vi väntar på att provsmakaren ska komma. Idag kommer vi få besök av en av Jesus lärjungar. Ja, nu kommer lärjungen. Välkommen! Här ska du få smaka osten som vi har gjort. Har du ätit sån här färskost förut? Ja, jag måste tyvärr vara bara på fester. Så jag måste vara i stämning för att kan vi ordna lite mer fest liksom så att jag kan äta det här, för att det känns lite fel att äta det här så här helt vanligt. Det måste vara lite fest i. Ja. Lite fest. Ja, men då tror jag att jag vet någonting. Kom lärjungen så ska vi gå upp här. Här kan vi ordna fest. Okej. Kom med här. Vänta nu här lite. Här är ju ingen fest. Jo, men du ska få se. Okej. Nu är det festligt, va? Ja, denna skillnaden är att jag inte vet vad någonting är, men om du säger att det är festligt så tror jag på det. Det här är modernt festligt. Smaka nu på våran ost. Ja då.